king to dig, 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 dig. I'll build a city I'm so big. Just wait a sec, gotta kill this pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Hallå, vi är tillbaka igen med vår lilla gris här. Och det är Dennis. Tillbaka med Let's Play Minecraft för tredje gången. Där del 3. Förlåt, förlåt lilla gris. Det var så att, förlåt att det var så stora mellanrum mellan de förra videoserna. Det var något konstigt med, jag vet inte vad det var egentligen, men det var något konstigt bara, det vet jag. Ja, time to mine. Och jag är glad därför att det är sommarlov. Vi är tur att ibland kanske kommer ut, det betyder nästan lika bra dag, tror jag. Kan likadant för att kanske måste komma vara ute lite grann och kanske kommer jag vara inne och spela. Det är helt random. Jag har inte gjort så mycket. Ja. Nu ska jag lämna neråt. Ska få ett sten så här då. Mörkt helt plötsligt. Random. Har vi fans på ben av, ska vi se om vi tar en sten där på sten och gumbel med kol. Oj, lagspick. Så, det skulle bara två kobber för jag skulle ha stensvärde. Så vänta, va? För men det är typ så, Joel var i, shit, där lagade det till. Joel var här igår och lekte, visst han satt visst på peaceful då. Och nu ska jag hugga trä, tror jag väl. Men först ska jag, kom igen. Du gris, sluta på dig. Tack. Ska vi hugga lite sten. Så. Men gris, du kan väl inte bara stå helt random på vägen. Det är lite smart. Nej. Precis. Jag vill stenyxa. Så. Gris var inte fri. Ja. Och jag har inte laddat upp någon mods på ett tag, och det är för att jag vet inte vad jag vet vilka mods jag ska spela. Jag vill lära att ni bestämmer då ungefär vilken mod ska jag spela, ska jag spela det. Så. Ja, nu får vi se om jag ska spela någon mods på ett lag och saker. Jag har Skyrim, jag kan spela Skyrim nu vill, fast det är en mod med det. Du kan välja att spela olika spel. Ja, så ni får väl också göra lite spel, för jag vet. Ja, jag vet inte vad ni vill att jag ska spela. Jag har ganska många spel egentligen, men jag har Xbox också, Xbox 360. Det är också mer spel än på datorn. På Xbox har jag väl runt 30 spel, och jag inte. Skulle vi hitta en björk? Skulle vi kunna få en annan sorts trä? Plains. Så är det en björk eller? Jag vet inte, jag ser inte. Och den röda svampan. Tut.
sitter bara och pjuder. Oj. Åh, creeper. Kom se. Ett slag till så där. En till. Och där lagar det till. Finns det inget jag vill ha den här ändå. Squids. Jag vet inte varför jag vill ha i... Varför jag vill döda dem ändå. Oj! Där lagar det till. Jag vill ha kol i det. Jag vill ha kol, men jag vill inte springa. Och jag vill inte springa för långt bort från huset. Kom igen, jag hittar kol oftast. Eller inte oftast, men jag säger som alltid precis här utanför vid berg. Hittar inte en enda liten kolbit. Då har vi clay. Ja, en gris kan vi döda. Så var vi kan ta här under. Jag tänkte mig inte det något sånt heller. Ja, lilla fån. Jag hör dig. Oj, vad är det här för något? Åh, kol, perfekt. Vill du ha en bättre pick? Perfekt. Men det var ju jättenära mitt hus ändå. Det var en grotta någonstans. Eller inte. Iron. Alls långt från mitt hus. Det värsta som kan hända nu, det spanar monster i mitt hus. Jag visste inte att jag gjort det. Jag kan i alla fall göra något finare. Du är tvar. Jag får den här biten. Åh, gris, du är din nyglångsträng är dum. Tänk för att fly, va? Är du inte fly?
bara de dåliga grisar flyr. Precis. Du är en dålig gris. Den där kan jag använda. Oj. My little sword. Oj, jag håller på att slå grisen. Okej, jag kanske borde ha en större kista. Flytta på det. Så. Ska grilla några dina kompisar. Ja, det är det min revansch. Vad golvet jag skulle vilja fixa. Ska den här grisen ha varit överallt? Du kan stå vara där uppe du. Ja, det var min spade. Jag såg den inte. Jag är den som fixar golvet. Grisen är ju så glad. Ser jag glad. Men så, grisen är så glad att den hoppar omkring för att jag fixar golvet. Grisen. Jag måste hoppa upp nu. Oj, råka fängsla dig där nu. Grisen. Väldigt kul. Gå ut härifrån. Ut. Bra. Du vågar inte fly. Så ja. Nu börjar väl gå lite bättre. Hör med, jag kanske borde grilla. Nej, då bor jag nog inte. Jag ska nog gå här lite. Det finns ju ingenting där ute. Skulle vilja. Jag kan ta lite torches faktiskt. Hopp. Jag vet inte. Ja, kol. Ja, jag vill gärna hitta en grotta faktiskt. Level 54. Det är inte så långt ner. Men jag ska göra en grotta och jag var en fyllig år. Yay. Kul det kommer bli. Jag vill ha bättre grafikkort för att min dator ska bli bättre och bättre processor för min grafikkort ska kunna fungera bättre. Det var väl bra. Oj. Ja, men
Jag vet inte, det var nog allt för det här avsnittet här. Och jag ser det väl nästa gång. Hej då.